Var är drakkrigaren? Hur vet du att hon inte står framför dig? Tror du att jag är dum? Jag vet att du inte är drakkrigaren. Ingen av er! Jag hörde att han föll ner från himlen på ett klot av eld. Att han är en krigare som inte liknar något världen skådat tidigare. Ho! Så det är hans namn. Ho. Äntligen. En värdig motståndare. Vår kamp kommer att bli legendarisk! Vi håller repen! Hjälp henne! Shifu har tränat er väl. Men ni har inte lärt er allting.